Varför den här kursen? Syftet i den här kursen sammanfattas i 10 punkter. Den första punkten är att krav på certifiering inom livsmedel uppdateras varje gång. Vi vet att det har kommit nya krav som till exempel underhåll, kvalitet, medvetenhet, waste management som är egentligen management av slöseri, leverantörsbedömningsanalys, sårbarhet, bioterrorism och bedrägerier. De här punkterna kommer från andra områden, till exempel när det gäller avhjälpande och korrigerande underhåll. Det här kallas inom bilindustri av TPM, Total Productive Maintenance. När det gäller livsmedelssäkerhet, medvetenhet att kunna producera mat eller andra livsmedel av god kvalitet, det kallas för TQM, Total Quality Management. När det skrivs om waste management inom livsmedel, det refereras från Lean, L-E-A-N, Lean-koncept eller Lean-filosofi som ett begrepp som används sedan länge inom bilindustri också. När det gäller leverantörsbedömning, det är kunskaper som kommer från logistikområdet till exempel. Och när det gäller att kunna analysera sårbarhet, bioterrorism och bedrägeri krävs det en inspiration från andra sektorer som till exempel bilindustri också. Den andra punkten till varför jag har lagt den här kursen på nätet eller skapat en hemsida som heter www.techfood.se är att Sverige är beroende av världen. Certifiering FSSC 22000, ISO 22000. FSSC står för Food Safety System Certification 22000. ISO står för International Standard Organization. FSSC och ISO kommer från Amerika och BRC kommer från England. FSSC och BRC är de två största certifieringar som krävs för att kunna vara med i internationella marknaden. Den tredje punkten handlar om punkter såsom Codex Alimentariums, CSR, Corporation Social Responsibility, Sustainability, GFSI, Good Food Security Initiative och GMP, Good Manufacturing Process. Alla de här är internationella initiativ men som påverkar leverantörer i hemmaplan. Till exempel Codex eller Codex Alimentariums Commission som den egentligen heter är ett program för livsmedelsstandarder som bildades i början av 60-talet av FN-organ, FAO och WHO i syfte att ta fram internationella regler, standarder för att säkra livsmedel, redlighet i livsmedelshantering och frihandel med livsmedel på ett globalt plan. Här ser vi ännu en gång hur de internationella faktorerna påverkar hantering och produktion av livsmedel i hemmaplan. Vi pratar om Corporation Social Responsibility där det har kommit mer och mer krav på livsmedel inom livsmedelssektorn att kunna kartlägga varifrån vi köper grejer, inte minst när vi pratar om leverantörsbedömning. För detta för att kunna försäkra oss, för att kunna försäkra slutkonsumenten att de produkterna vi konsumerar inte tillverkas till exempel av barn eller inte tillverkas i en miljö som inte hinner samhället. Marknaden, den fjärde punkten nu. Marknaden har blivit mer global. Det finns konsumenter från andra länder och det finns möjlighet att sälja till andra länder också. Vilket innebär att det finns mer regler som reglerar både import och export av livsmedel. I Sverige har fått in folk från olika länder. De här människorna äter mat till exempel som kommer från andra länder också. Detta innebär att vi måste kanske
importera produkter. Men att importera produkter ställs det olika krav också. Eller för att kunna tillverka de produkterna här på hemmaplan kräver vissa regler. Och i och med att det ställs mer krav på certifieringen, då krävs det även mer akademiska kunskaper för att kunna möta de krav som ställs. Vi har pratat om TPM, TQM, Lean, leverantörbedömning och så vidare. De här är de begrepp som studeras av de som läser linje, till exempel som ingenjör, som industriell ekonomi och så vidare. Vilket innebär att det inte räcker bara att vara agronom, veterinär, kock och så vidare för att driva certifieringsarbetet på ett effektivt sätt. Jag ska återkomma. Enligt rapport från Tillväxtverket, kommuner eller branschorganisation finns det brist på kunskap inom livsmedelssektorn. Jo, förr i tiden hade det inte funnits många program som människor kunde läsa för att bli till exempel livsmedelstekniker eller operatör och så vidare. I samband med flera studier som finns ute på nätet har det förekommit att det finns brist på kunskaper. Det är därför många aktörer har börjat med utbildningar som rör först och främst livsmedelssektorn men även läkemedel. Det krävs korsfunktionella funktioner för att hantera livsmedelsfrågor på bästa sätt. Med korsfunktionell menar jag att människor som har olika bakgrund för att kunna klara av certifieringen. Det räcker inte längre bara med agronomer, veterinärer, kock eller miljövetare. De är jätteviktiga aktörer. De har väldigt mycket erfarenhet och kunskapsbas. Men när det gäller att hantera livsmedel i produktionsmiljö krävs det andra aktörer som jag ska prata med den andra punkten som kommer. Det behövs input från till exempel ingenjörer, logistiker, säljare för att kunna driva certifieringsarbetet på ett bättre sätt, på snabbt sätt, på billigt sätt och på effektivt sätt. Inte minst, det behöver kunskap från andra sektorer som till exempel bilindustri eller träindustri. Jag pratar mest om bilindustri för att själv kommer jag från bilindustri både som operatör men också som produktionsingenjör. Där underhåll, kvalitet, medvetenhet och hantering och slöseriet har varit som grund i hela arbetet, i hela produktionsarbetet. Numera har det kommit kartläggning av processen. Processkartläggning förekom sedan länge inom bilindustri i form av VSM, value stream mapping eller värdeflödesanalys. I den kartläggningen kan man kolla redan hur lång tid tar det för att utföra arbete vid varje process. Det kostar dit att anställa en kunnig kvalitetsansvarig och det kostar mycket för företaget att kunna anlita en erfaren livsmedelskonsult. Vi ser att marginalen inom livsmedel är väldigt små. Och det är många företag som vill växa men tyvärr som inte har möjligheter att kunna anlita en kunnig kvalitetsansvarig eller en livsmedelskonsult. Detta har lett tyvärr till en ny trend där människor som har erfarenhet öppnar eget konsult men som kostar mycket pengar för de här små företagen som inte klarar. En timme kan kosta upp till 2000. Redan viss marginal är mindre och det kostar. Detta gör att de små aktörer eller aktörer som vill växa kan inte satsa på en certifiering. De vill gärna exportera sina produkter eller de vill utvidga sina verksamheter men de kan inte nå nästa steg i att kunna certifiera sig till IP, FSC eller BRC. Därför, jag tycker det är viktigt för mig att kunna lägga de här informationen, en del av de här informationerna gratis på nätet och skapa en hemsida www.techfood.se där de kan köpa all information som de behöver för att kunna certifiera sig på ett billigt sätt. Genom att gå in på den här hemsidan kan företaget spara minst
80-90% av de totala kostnader som krävs för att kunna certifiera sig IP, FSC eller BSC. Det finns möjlighet att beställa hela paketet på www.techfood.se. Om vi leker med siffror till exempel. För att kunna anställa en kvalitetsansvarig i Stockholmsregion kostar företaget mellan 35 till 40 000 svenska kronor som varje månad företaget måste betala. Vilket i praktiken innebär att företaget med alla kostnader, alla skatter, företaget betalar minst 80 till 100 000 varje månad. Om vi räknar gånger 12 eller gånger 11, det blir ungefär 1 miljon eller 1 200 000. Om företaget anlitar dessutom extern konsult, då kan hamna runt 1,5 miljon till 2 miljoner svenska kronor. Men genom att köpa hela ledningssystemet med kurser, audio, alla papper kan företaget betala max 200 000. Detta är mitt sätt att kunna bidra till sustainability, till corporation social responsibility. Jag tycker det. Jag har jobbat som operatör, jag har fått kunskap i Sverige, jag har fått erfarenhet i Sverige och utomlands. Då är det mitt sätt att bidra till att kunna göra företaget inom livsmedel mer konkurrenskraftigt. Att kunna bidra till med min erfarenhet som ingenjör, med min erfarenhet som logistiker, som min erfarenhet som livsmedelingenjör. Att kunna hjälpa till de små företagen som inte kanske har samma ekonomiska styrkor som de stora företagen för att kunna komma in i marknaden och klara sig. I den här stunden som jag spelar den här videon, jag har hört att det finns företag som lägger ner därför att i Kina finns svininfluensa. Då Tyskland köper gris i Sverige med dubbla priset, då väljer svenska bönder att sälja till Tyskland. Och vad innebär det? De lokala producenter som producerar bacon och andra produkter som kommer från gris kan inte köpa produkter. De måste förhandla igen de här kontrakten, avtalet som de har med kommunen och andra kunder, vilket inte alltid är framgångsrikt. En del säger upp personal, en del stänger ner. Nej. Jag har tänkt att bidra till att hjälpa de här företagen att stå fortfarande i marknaden, vara konkurrenskraftig, kunna få rätt kompetens som kan leda till att de blir effektivare, produktivare och öka lönsamhet på ett bättre sätt.